här då, eller? Jag har en båt. Jag har en båt. Två båtar här. Inga på min sida. Var det en bil, eller? Jag hittar ingen jävla båt, jävel. Ja, men det är perfekt. Vi drar över Novo. Det blir militärön, för fan. Ja. Ska jag vänta på er eller? Kommer ni? Jag landar i vattnet. Jag springer mot dig, Gurra! Mo, kommer du eller? Mm. Mm. Jag bara plocka upp en nacken. Ja, men det är trevligt. Run, mother trucker. Får skynda oss nu för att annars kommer det bilar och köra över mot jävla Novo. Då kommer vi inte ha en... Du borde lägga till en jetpack. Jaha. Nej, jetski står de ha. Ny bana borde de ha. Det kommer. Det kommer ju två nya banor. Ska man kunna söka på de banorna eller bara random då? Jag hoppas på random. Söker på banor, ja. Det är, jag tycker det vore roligare om det är random. Lite random. Spice, hur långt fram är du? Ganska långt. Men inte. Med dem. Vi kan få komma på. Så. Bam. Det ser ut som du står och flexar här bara. Ska jag skjuta den? Nej, jag vill inte. Oj, skadas lite. Ja, men det. Var det någon som tog de små grop? Mm. Fan, det lurades. Ja. Har du snurr min lott, va? Dablet. Get me my medkit. I got two. Två. Känns ju bra. Någon som har meds eller vad? Klart du får, men du hade ingen väska på dig. Nej. Men jag har nu... Jag har tre. Tre. Har du tre väska? Nej, jag har tre medkits. Yes, jag hittar en otaskop! Gott denna! Någon som kör sån grej eller? Inte ännu. Någon som har sniper? I want a sniper. Jag har ett otasikte.
Jag har också ett ansikte. Fan vad häftig du är. Jag är jättehäftig, jag har ump nu. Jag har också ump faktiskt, VSS crap. VSS är bra. Mycket bra. Mycket bra. Inte för mig, inte bra för mig. Bjarnes, inte bra. Benny så. Ta damage per hit. Oh, min första level 2-hjälm i det här spelet. Ja, jag har inte ens en level 1-väska, så man får gärna... Finns level 3-väska borta på mig? I will actually run and get it. Plocka upp någonting, jag har inte ens en väst. På grön. AK med massa ammo här. Jag har till level 8 skåp. Jag har bilen. Alla kan få ett varsitt 8 skåp nu. Spyze, det här börjar likna en annan runda vi körde. Går det? Då vinner vi då. Ja. Det är bara det som saknas här. Military, många skåp hade vi? Ja. Jag har ett 8. Vi hade 4 när vi fyra, tror jag. Någon som hade SMG? Ja, jag har SMG. Jag har en silencer. Jag har en silencer, ja. Jag kan behöver ta extended mag? Jag behöver en pinne och extended. Jag behöver allt utom extended. Alltså, finns det något sätt att komma till de här jävla containerna? Vilka? Ja, du kan ju hoppa dit nu. Med den här... Falken. Någon som har lootat här, moeski. Har du lootat här? Det gör jag. Yes. Nej, inte allt. Här var det ju fan en... Fast jag har med oss. Level 2 igen på mig. Hur fan går det att hoppa över till de här? Jo, med nya bindsen kan du göra. Nej. Jo. Det är för långt. Nej. Jo, helt omöjligt. Jag har hoppat till grönmarken. De andra små gråa husen har låtit dem va, moeski? Nej. Nästa. Nej. Låg en tvåväst jag ville ha där. Tack för det. Oh, du har present till mig. Åh, du är snäll. Jag snäll har en... Snäll häst. Äta gräs. En häst, röka gräs. Det har varit i alla kåkar här alltså. Ni är sjukt snabba. Där borta har jag inte gått norrut. Som är sjukt långsam. Vi håller på att gå norrut nu. Fair enough. Oj jävlar, här var det massa skott. Har ni varit uppe där på höjden också? Nej. Ladan typ, nej. Extended AR finns på mig. Behöver jag. Behöver du? Ja. Jag behöver ha typ ett AR eller något. Har du ingen AR? Jo, jag har en AK, men jag har inget. Långdistans, typ en SCAR eller en 16. M16 hade ju varit nice. Jag kollar de här husen här, kanske finns. Annars får vi köra nära. Jag lägger extended. Oh, stekpanna. Yes. Hur många är det som vill ha 8 sikten då? Ja, jag kan ju ta ett om någon som vill ha M16 eller? Ja. Det ligger på mig. Jag har en M4 här förresten. Den, då är ju AK'n bättre på avstånd. Ja. Jag tar... springer bort till...
Moeski upp på taket eller? Två väster uppe också. Jag springer upp och hämtar den. Vi hade sniper. Hade vi sniper? Nej. Nej. Spice, jag droppat medkit här. Tar upp den. Mer 556 här. Ja, jag har ju en helt okittad ung. Om någon har något övers. Har du någon AR? Sam? Jag har en M16. Jag så. Ta den. Dock här innan man börjar. Era öron. Vart måste jag dra mer i det här huset här eller? 556. Jag tror att det är det huset. Eller tog du upp det för att det var tomt? Spice. Druppe. Ja, Spice. Tog du det eller? Yes. Ja. Har du ingenting eller? Nej. Ja. Jag har 30 skott. Jag har 60 skott. Någon som behöver ett medkit? Jag hade också 60 skott. Ja, jag har ett bara. Jag kollar här borta, det kanske finns mer. Många har två som behöver medkit. Ja, jag har ett. Ja, kom upp där på bakom. Vi hittar skar här. Jag tar den istället. Jag kanske hittar lite ammo också. Nej, jag är 30 bara. Ja, kan vi få 30 med. Men vi bara lite pinnar och sånt. Vart låg det där uppe eller? Se. Den har vi tagit i hela området va? Mm. Båt. Kommer mot oss eller? Ja. Upp på kullen då. Alla samlas. Kom. Behöver en pinne. Eller angle for grip kan jag ta. Ligger i röda huset. Här uppe. Om du är här uppe på ovansidan. Röda huset? Ja. Det var inte vi som gick i landa. Nej. De är rakt norr om oss också. Jag ser inte någon jävla ängel på. Ja, jag har toppat det. Det här. Jag rockar röd, punkt. Behövde du saker till SMG? Ja. Gärna. Ja, sån där i alla fall. Mange, tack. Jag har en kompensator också. Ja, det är bättre än ingen. Hade inte... Men Mo hade väl en extra... Nej, nordöst. Tre spelare. Ja. De springer ner mot stranden nu. Ska jag ta skott eller inte? Jag ser dem. En nere. En död. En död. En är bakom den kullen. Ja. Rakt norrut, 15 grader. Var någon som hade något sikte till övers eller? Gärna. Bakom kullen där jag såg han. Bakom kullen, nordöst. Han springer. Vi borde ha en snubbe rakt norrut också. Ja, han jag träffar. Blå är på ingång också. Vi rör oss mot cirkeln så har vi dem. Fel håll. Träffat två gånger nere i vattenbryn. Ja. De måste springa hitåt snart. Nej, han springer längs vattnet. Okej. Okay. Har typ 80 skott kvar.
Här nere i vatten. Det är två här framme. Han är precis framför mig. Ser han inte. Om du pushar fram ner mot vattnet så är han precis på grön. Yes. Fick han eller? Jajamän. Kom blå. Fler folk, bror. Det är ett medkit här. Jag har tagit med mig det. Tog ni den andra killen också? Jag hörde det. Han som var längs vattnet. Mm, han som pushade längre västerut. Inte sett. Då har vi en norr om oss nu också. Mm, men han måste ju typ träffa på de här för bro. Måste. Kan jag få lite 556 någonstans eller? Jag har 556 till dig nu. Jag har 90 bulor bara. Jag går och kollar bron. Är det någon som har snipers och press? Nej. Någon som vill ha ett fyra skåp? Nej, det är bra. Jag har hittat ett fyra skåp faktiskt. Jag är nöjd med det på M16. Tack ändå! Tack. Behöver kolla. Du fyra? Nej. Jag hittar också ett fyra till här faktiskt. De har ju sniper på bron. Oj, jävla mycket fyra skott. Ser folk på bron. Jag tar skott eller? Två pers. Vart är de? Vid bilen. Vänster sid. Vänster sid eller höger? Nu, tre persare. Och jag har skott alltså. Skitsamma, nu är de bakom bilen. De står och kampar bron. Ja. Oh, de kom. Jag såg dem. Inga där. Jag skjuter dem. Jag tar upp på... Oj, fan träffade jag den. Fight från andra sidan också. Mm. Det är bara bra för oss. De har bara två stycken. Tre hoppar ner i vattnet. Ja, det var, de var tre. På västra sidan. Nästa ring, vi måste röra på oss. Det är fortfarande folk på bron. Yes.
Någon som behöver ett medkit och inte first aid. Jag har två stycken med. Jag kan ta ett medkit. Kommer de andra över bron eller? Nej, jag skjuts under bilen. Ja, 1.30. Jag hänger på Spyze. 31 kvar, vet du, det här kommer bli jävla krig snart. Jag tänkte se om han såg den som hoppade ner i vattnet. Ja. Vi måste ju landa någonstans. Ska de simma in eller vad håller de på med? Ja. Tydligen. 28 sekunder. Direkt öster. En träffad. Ja, backar du? Du är långt. Jag kommer. De verkar kring på andra också. Yes. Spelar 330 grader. Och borta vid compoundet. Springer hitåt, ja. Skott österut. Haha, knock honom. Ganska close blå kommer. Österifrån. Kommer. En är knockad. Ja, de måste komma hitåt. Yep. Och så har vi folk i ryggen som kommer rakt västerut nu. Springer mot oss. Från compoundet. Kommer bil söderifrån. Österifrån. Öster, köp sydöst. Ja. Brinner. Ser ingen mer österut. Ah, bredvid oss, Mo. Två stycken. Åh, han skjuter mig! Han skjuter mig! Döda, döda. Bra, skjut mig. Jag reser dig. Jag såg honom fanns. Nej, jag såg honom. Åh, skott på mig! De är på andra sidan kullen där. Yep. Jag försöker ta suppressing fire om jag ser dem. Nej, jag ser dem inte ens. Det var de i bilen. Mm. Jag trodde det var ni. Det var det inte. Nej. Säg. Vart var de andra som sköt? Norr eller söder blir det. Ja, 210 ungefär. Var ska vi någonstans? Vid brinnande bilen. Ja, precis. De är ju i krig nu. Mm, de är i krig nu. Ska vi röra oss lite grann? Du har möte här nere. Vid compoundet var det garanterat folk. Ja, det var ju där vi sköt ju. Det där C-spelaren springer på 300 grader. Så, allvarligt, han är bakom ridgen precis. Närmsta ridgen. Närmsta high-out för oss. Yes. Sprang in i compoundet antagligen. Vi bakom vid... Ja, det är sant. Spelar vi huset, norrut. Tack. Han måste också komma hitåt. Tio sekunder. Han är ju så körd. Rör sig bort över huset, sen ut på gråa. Han är jätteskadad. Taggar han tre gånger. Blå kommer. Tack, död.
Oh, oj, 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 skott på mig. Inne i huset. Ja, Vi ska åt västerut också. Vi står helt öppna västerut. Ja, vi är inte med här. Vi måste ta det huset där går. Nej, det är skitbra. Jo, det är våran cirkel då. Jag vet fan om man är inne på toaletten alltså. Har vi nade så skit? Ja. Nej. Bra, jobbet. Han är död där inne. Ja. Snyggt. Snyggt. Ja. MK14. Jag försökte typ byta vapen, då släppte den bara granaten. Okay. Jag hade MK14, han som var här inne. Det är, hur många är kvar? Sex. Två. Det är vi och två. Två. Ja. Är det någon som har någon boost eller? Jag tror att vi har en nordväst. Jag har en boost. Och en sydväst. Men det är våran cirkel. Ja, det ska vi klara. Man måste vara på kullen någonstans där, nordväst. Väst, ja. Ja, jag såg så. Tre av dem. En träffade jag och dog där. Jag dog där honom. Du får inte doda folk. Inte jag har koll på andra, jag har koll på andra. Han är uppe på... Han är där uppe. Kuken, någon som har någon, vet du det, painkiller eller något. Mm. Ser ingen nordväst. Vem tog skott? De är två där uppe. Då är de två uppe. Ja, det är de sista. Dags att ta bort åtta siktet. Alltså. Han är träffad bakom. Han är bakom träet. Bakom träet är han. Det var många träffar på mig. En till träffar. En knockad, en knockad. Han är knockad, en är knockad. Närmsta trädet. Han är träffad över kar. Yes. Sådär, oh, ja! Spice! Chicken dinner! Yeah! Chicken dinner! It's festival!